Är ni beredda då? När ni kommer in här så ställer ni vid var sin färg, helt enkelt. Okej? Okay? Ja, okej, kör. Då... Ja. Jag in nu då. Bara gör den ett hål där borta istället. Gå rakt fram och ställer vid var sin färg. Du valde okay. Kompis. Ja, men jag är grön, den är fin. Jag är vit. Fin färg, jag svär. Jag tar väl gul då, antar jag. Vad fan, jag vill ha röd istället. Trögetan igen. Där, trögetan. Har du varit Emil? Vart jag? Fan, bara luft. Va? Vart är Emil? Vi är bara... Hallå, Emil! Glömde vi Emil? Nej, gick till rök. Oj, jag stängde porten. Nu behöver vi inte stänga porten. Han var utlåst. Nej, det är om det, några andra spelare kommer in. Okej. Okay. Ska bara ändra min grej imorgon här. Men var kommer spaken komma då? Är det rumpan? Mm. Okej, okay. Ställer vi din färg, Emil? Han ska inte fightas. Han ska inte fightas, han ska bara filma. Bara filma? Varför ska ni inte vara med? Men vänta, jag måste fixa en sak. Jag fattar inte varför det här programmet. Kom igen, Emil, var med. Oj, fan. Nej, vänta nu. Vänta. Jag måste bara fixa en sak. Nu får är ni vara tyst. Säg till när nej. Är beredda. Nej, vänta. Okay. Alltså, vad min färg är blå då. Yes, min favoritfärg. Okay. Såg ni förresten tavlan där uppe? Där står poängen med era färger. Kom ihåg era färger nu då. Har ni memorerat era färger? Jag har glömt. Eller vi er färg och memorerat. Nej, men röd. För guds skull. Hur är det ens man spelar? Vad är det vi ska göra nu, liksom? Ja, det var därför du skulle kolla på videon och kribba. Kan man döda den, eller? Aha, men du skulle ju förklara. Man skulle sätta en spak. En spak sätter man på ullblocket och drar i den, så får man poäng, så står det där. Och alla kommer vilja fighta som den spaken. Okej. Jag har alltså grön, jag är den färgen. Emil, kan vi byta plats? Nej, Pally! Okej, är ni beredda? Ställ vi färg. Emil, kör rosa eller orange. Okej, jag trycker på spaken här då. Är alla beredda? Ja. 3. 2. En spaken kommer ner. 1. Och så trycker jag på knappen. När kommer vapen då? Holy shit, vad händer? Vart är vapen, mannen Kaspre? Vänta, det tar tid. Vart är spaken? Det här är livsfarligt för fan. Vart är spaken? Han har en spak. Vart är spaken? Jag har ingen spak. Han har en. Det är inte spaken. Out of my way! Nej, för nej! Salam alaikum! Fuck! Ahmad! Det här lagar röra för mig. Oh god. Vart är det man ska hålla spaken någonstans? Är det Emma som har spaken? Det ser ut som han har spaken. Ja, ni behöver inte puckla på mig. Jag har ingen spaken! Han har spaken! Jaha, ni kör. Har du blocket eller inte? Den ska väl vara där nere kanske? Det kanske är under jag sa fel, under rullblocket. Den var fan. Nej, men det var därför jag såg att jag kollade på instruktionsvideon. Men... Vem är som har spak jävla nu då? Vänta, va? Nej, har fan! Det, sluta slå mig! Den är här! Döda hade den. Vad är den? Kribbade. Vem har den? Oskar! Var den? Vem var det som tog den? Jag glömde boll. Nej. Åh, han använder inte snuska saker. Nej, jag satte fel. Får man slå ihjäl varandra? Vad fan händer då? Det är för sent för genast nu. Det är för sent. Ingen kommer åt spaken. Vem är den som har spaken av dem? Jag bara pucklar på allihopa. Men varför ska man sätta spaken nu när den här har åkt bort? Men vad tusen, vi måste ta spaken. Ja, men bönder. Alla bara står och slåss. Vad händer om man dör? Där, nu ska vi se vad som händer. Fan är jag nu? Men... utanför plan. Men... Emil har den. What the hell? Det var därför vi kanske inte skulle... Nej, vad tänker du med, va? Mannen på gud, jag svär. Oh god. På gud, jag svär. Kasper har den. Va? Finns det två spakar? Uppenbarligen. Två? Vad fan?
Det blir två spakar på planen. Ja, men det blir faktiskt bättre då. Vi kan nu blir det så otrevligt här, missa. Nej! Yes! Men... Shit, Lord! Kan du sluta vad slå? Vem är grön? Vem är det som är grön? Jag är grön! Du är den enda som har poäng. Åh, swag! Va? Jag har lagt ut min två gånger. Vad är det här? Du, jag tror att det är någonting med att saker, för att du ser att det kommer inte åt bedrock-locket. Du kommer inte åt bedrock-locket, så du kan inte göra någonting. Vi kan inte göra någonting alls. Nej, eller hur, Lukas? Ja. Vad har ni gjort? Det får vi bort pistan så det då. Det har hänt någonting så att... Ja, eller hur? Vi kan inte sätta ut spakarna och få poäng. Men shit! Han har två poäng. Gör du en gång, eller? Var du sätta ut spakarna? Vad pratar du om? Ja, man kan inte sätta ut spaken. Så händer men när jag sätter ut min spak så funkar det inte. Vad är det här? Det är för att de här hålen vi ska sätta spaken i har liksom täppts igen. Jag slängde just en spak i elden. Nej, men slängde du den? Ja, jag tänkte att det kanske skulle hjälpa. Ska man lägga spaken i där netherblocket? Vem har spaken? Ja. Det är just det du ska. Ja, nu har vi ingen spak längre. Men jag trodde att ni hade en spak. Vem är jag? Filosofiskt. Jag har ingen aning. Jag glömde kolla på den här instruktionsvideon. Nej, det är bra, Lukas. Det är bra. Ska man lägga den under blocken? Det funkade inte. Alltså... Vänta, jag ska bara se vad som händer här. Kolla. Sådär söker. Okej, kan vi få se någon göra poäng här? Okej. Okay. Så spaken... Men... Lukas, är meningen att man ska försvinna för resten av spelomgången sen? Eller? Oj, vänta, dog du och är ute? Ja. Oj, vänta. Ja, jag tyckte att det ska inte spela. Jag tror det är meningen men, att det ska vara. Men, alltså, gud, jag vet inte vad som händer. Kom in igen. Sälmord? Jag är då den enda som har poäng. Så att vi kan väl säga att jag vinner. Vänta, en fråga. Ska man trycka på restart kanske? Gör det. Ska jag trycka på det? Ja, jag tror att det är så. Och sen så den som okej, okay, är ni beredda då? Nej, vad heter jag? Jag måste bara skriva 146. Så, 146. Den, bror. Hör du mig? Jag trycker på restart. Nej, Emil, vad med du? Ah. Mina poäng försvinner nu. Då kommer jag på psykdamp. Åh! Ja, vi kör om det. Nej, det är... Hur kör man? Hög nivå. Kjeroma! Kjeroma! Hallå, vart ska man lägga den? Ner. Välj er färg och hoppa ner. Men var ska man lägga den? Var ska man lägga den? Det finns ett bedrock-block under... Oh, jäklar, vad är det som låter? Grabban. Okej, okay, är ni beredda då? Ja. Vänta, har någon en spark? Nej. Fuck. Hoppas inte det. Jag trycker på... Start nu. Look out. Nu börjar jag spela. Åh, vad händer? Va? Våga era färg. Men blocken att åkte in. Blocken. Men spaken är ju inte här, för fan. Nej, men det är väl när spaken kommer som... Det är timer, den måste släppas ner. Men nu borde den vara där. Borde den inte lossna för den här stenarna? Nej, det komma här någon gång då, tycker man. Men det verkar inte som det. Så jävla skit, säger jag bara. Ja, det är en jävla skit. Skitspel. Men seriöst, nu får den där spaken faktiskt ta dig upp. Spaken måste droppas ner först. Ja, men du vill bara titta upp i himlen då, eller? Men spaken i jäkla, nu får du faktiskt ta och landa här. Förstår du? Vad ska vi göra? Jo, vi måste. Vad ska jag göra nu? Det du ska göra är att komma in. Du ska skapa kaffe. What are we waiting for? Vad tråkigt. Grytisåne. Det går som grisar här. Ja, ska vi ställa oss i ring? Bart sa Hass att han skulle gå så. Samla i ring vid mitten. Ja, men titta på den där videon alltså. Den, ja. Men tjena. Fast i videon så är det typ väldigt intensiv strid. Här händer ingenting. Vi har ingen jävla spak att slåss om. Var är spaken? Nu får jag. Nej, har du spak?
Han har spak, Fredde har spak, han har fått säga. Jag har ingen jävla spak! Fredde har spaken. Jag har ingen jävla spak, vad tänker ni med? Seriöst, jag har ingen jävla spak. Han har spaken. Åh jag... oh, gud, i alla fall de som ser det här kommer ni förstå att ni har felaktigt anklagat mig att jag har dött för Allah. Han vill känna brynna. Jag har ingen jäkla spak. Kriva sparken, var det? Nej, jävla spark! Kriva sparken! Kriva sparken! Orka, Johan! Kriva sparken! Jag har ingen spark! Jag har ingen spark! Goddammit! Jag ser sparken! Lukas har sparken! Vad? Lukas har sparken! Lukas har han plockat upp den, jag såg det! Han går kring och anklagar alla andra! Ja, yeah, det måste vara Lukas, hur fan? Vass! Slå ihjäl honom! Alltså det här är fan det mest efterblivna jag sett i Minecraft, det är bara inte folk som står och slår varandra med nävar. Och ingen dör! Ingen dör. Man ska ju starta om allt det eller? Det här är Scrub Lord Central. Hallå, är alla med om jag startar OB-servern? Det känns som att alla kommer att försvinna då. Nej, vänta, vi ska bara döda dig så att vi ser om du har spaken, så kan vi inte ens lägga den någonstans. Jag ska börja så här, bara för att. Upp! Nej! Oh. Out. Jaha, där. That look like it hurt. Lalalala. Jo, du ska på G-master, om man skriver snedstreck till. Ja, och så startar en gång till. Men jag som hade spaken, jag väntade på att docken skulle åka ner. Ska starta igen? Nej, vad tar du min färg för? Spaken, han har spaken, han har spaken, Emil har spaken! Mannen, jag spaken! Oj, Emil har spaken! Jag är fortfarande grön. Vi kan inte sluta. Alla går och ställer sig vid en färg till att börja med, bara för att ingen ska få. Jag har ju blå, så... Ja, men jag är grön. Hey, ska man sätta spaken under färgen eller var ska man sätta den? Nej, det kommer komma ett block som inte är... Emil, kasta spaken i elden! Vämparen! Throw it in the fire! Var det inte någonting man skulle göra innan blocken åker ner? Alltså för att blocken ska åka ner. Alltså jag vet inte. Alla hoppar samtidigt. Döda folk. Men alltså, det där är ju stycklig. Vem har spaken? Jag slängde den i elden. Ingen har spaken eller? Sluta röra på dig! Nej, ingen har spaken, okej? Okay, ja, okej, okay, ja. Nu gör jag så här. Ställer vi elfärg. Vi gör så här. Då. Ställer vi elfärg så ska vi göra så här istället. Okay, alla ställer sig varsin färg. Och så gör vi så här att jag tar bort netherblocken här. Ingen har spak, va? Nej. Så tar jag bort här. Jag har spaker att göra. Oh. Vad fan gör du nu? Okej, alla beredda då? Nu? Ja. Okej. Okay. Vänta. Game mode ändrad. Och så start. Var kommer den hamna nu? Det var random drop från himlen. Den bara swaggar! Yeah! Har någon fått tillbaka? Nej. Säg inte det en gång till. En, två. Johan! What the fuck? 6, 7, 8. Ska den falla ner från himlen? Ah! 10, ja. 11, 12, 13. Ah, Emme, han måste försvara i 5 sekunder. Jävla lag, Spike. Du vad? Han måste försvara, Emme har den, Emme har den. Du vad, kompis? Flytta på dig då. Ja men, ah! Jag kan få stänga av spaken. Okej, jag stängde av spaken. Nej, han fick poäng. Du vad, du vad, kompis? Vem har spaken, vem har spaken? K-paren, K-paren. Var det, nej, här är... Alltså jag fick inget poäng för det där, vad är det där? Ah, han har den! Fällor! Jag fick inget poäng, va? Vad har du gjort, vad har du gjort, vad har du gjort den? Det grått på orten, Johan, jag slår sönder dig. Jag svär på orten, jag har den. Kolla på poängtavlan samtidigt. Jag bara går runt där som en liten städerska. Åh, jag städar, jag kör tåg! Nej, nu jävlar. Det fanns två sparkar. Jag fick inget poäng, jag har inte fått poängen. Han har ju spaken. Jag har fan två spakar på min jävla vägg. Nej! Yes. Spelet är slut. Vi tar den här krimmen. Dra i spaken, kronk! Spelet är slut! Ja, men jag har två. Emme vann. Jag vann. Jag kom två.
Men vad fan, är typ switchat 100 gånger. Jag fick inget poäng. Alltså jag har 4 spakar på mig just nu. Hur tusan fick du alla då? Men de droppas ju hela tiden. Ja, det är det. Det kommer hur jävla många som helst. Jag tog 2 symbol.